Tack. Så, mitt namn är alltså Thomas Olin, jag är vd för Cansera. Cansera är ett biotechbolag som riktar in sin verksamhet på att utveckla nya läkemedel mot cancer. Cancer är ju en stor hälsoutmaning, det vet vi alla. Vad vi inte kanske vet, det är att det sker stora framsteg inom behandlingen av cancer. Nu lever över 60% av cancerpatienterna 10 år efter sjukdomsdebut, och många har goda förutsättningar att leva ett långt och bra liv. Det var säkert 5 år sedan som WHO klassade faktiskt cancer som en kronisk sjukdom, såsom diabetes eller HIV. Och det betyder att det finns goda möjligheter att skapa ett långt och bra liv för cancerpatienter. Men det finns också cancerformer som fortfarande inte har någon bot, som utvecklar resistens mot behandlingarna. Och det är mot de sjukdomarna vi riktar in vår utveckling. När jag stod här förra gången så hade vi precis tagit fram vår första substans som har kapacitet att slå mot behandlingsresistent cancer. Vi hade visat effekt i en djurmodell av mänsklig leukemi och visat hur vi kan trycka undan sjukdomen i lymfsystemet där. Nu är vi på väg in mot klinik. Vi har startat upphandling för att förbereda inför start och den kliniska utvecklingen av vårt första projekt. Och projekt nummer 2 ligger något år efter i utvecklingen. Och det är de 2 jag ska presentera lite närmare idag. Det medicinska behovet. Är betydande, och det ser man också i form av transaktioner inom läkemedelsindustrin. Försäljningar, licenser som säljs från biotechbolag till stora läkemedelsbolag. Och på högersidan ser ni här att antalet transaktioner inom cancerområdet, den gröna stapeln näst högst upp, har ökat med 250% de senaste 5 åren, alltså mellan perioden 2010-2015. Och på höger vänstersidan ser ni de avtal som gjordes under 2015, och det var nästan 800, och cirka 270 av dem handlade just om cancer, motsvarande 35% av det totala antalet dealar. Och det här återspeglar det medicinska behovet och behovet att ta fram nya produkter för medicinskt bruk. Vi ser det fortfarande. Så när det gäller då läkemedelsutveckling så är ju den tekniskt utmanande, och man ställs inför flera svåra beslut med hög risk i. Men i grund och botten så handlar utvecklingen av nya cancerläkemedel om 3 grundfaktorer. Den första är, jag vet inte, jag får inte den här att röra sig framåt riktigt på ett tryck. Ja. Den första är effekt. Och det är naturligt att vi vill ha en effekt som överträffar vad som redan finns tillgängligt för behandling. Nästa. Det andra är varaktighet. Och tyvärr så ser man ju det att många läkemedel idag, de är effektiva under en kortare tidsperiod, men sen utvecklas resistens. Och tänker man sig att hålla sjukdomen i schack under en lång tidsperiod och skapa så att säga ett kroniskt förlopp där man kan skapa en god livskvalitet under en lång tid, ja, då behöver man en varaktig effekt. Och nästa del är ju förstås sidoeffekter. Tänker vi oss en livslång behandling, då behöver ju sidoeffekterna
vara på en nivå så att man lever ett bra liv. Så att effekt, varaktighet måste förhålla sig på ett rimligt sätt i förhållande till sidoeffekterna. Så, vi använder 4 angreppssätt mot cancer. Dels vill vi hjälpa patientens immunförsvar att känna igen och attackera cancer. Vi vill också tvinga cancern att självdestrueras. Och det har vi utvecklat substanser som faktiskt har förmåga att göra inom leukemiområdet. Vi vet att cancercellerna, de utsätts för stress. Och kan man rikta in sig mot de här försvarsmekanismerna mot stress, så kan man också putta dem över kanten och få dem att dö. Och dessutom så ser vi möjligheter till att dränera cancerceller på energi. Cancerceller konsumerar extra mycket av socker, och kan man bryta förmågan att använda socker kan man också göra cancercellerna svagare och mer känsliga mot läkemedel. När det gäller då vår affärsmodell så jobbar vi i vårt laboratorium, ett specialanpassat laboratorium för läkemedelsutveckling, och samarbetar då med ett nätverk inom kliniken som ger oss tillgång till sjukdomskunskap, medicinska behovet, tillgång till patientprover där vi kan pröva om våra substanser verkligen har förmåga att göra nytta där de mest behövs, det vill säga i avancerade stadier av sjukdomen, och även den molekylära förståelsen för vad som händer i tumören. Och det är mot de mekanismerna som riktar våra läkemedel. Så i samarbete med kliniken utvecklar vi läkemedelskandidater, och vi riktar in oss mot indikationer som innebär att vi kan då hjälpa patienter som har en livshotande sjukdom, och i gengäld så är samhället villigt att accelerera och hjälpa den kliniska utvecklingen så att vi kommer snabbare ut till klinisk nytta och klinisk användning. Och det är mot de indikationerna vi riktar oss, och i det läget så behöver vi också ett partnerskap. Det här är dyra processer att dra ett projekt genom klinik, och vi behöver en större partner. De avtalen, de är ofta uppdelade så att man får en klumpsumma när man skriver på ett licensavtal, och sen så får man dela på risken för den fortsatta utvecklingen. Når man inte framgång får man inte betalt, når man framgång får man betalt. Så då är det intressant också att notera att just betalningen för vid signatur av avtal växer och ligger på en nivå mellan 10 och 50 miljoner dollar för den här typen av projekt, vilket kan ge en betalning till ett biotechbolag som har tagit produkten fram till ett sådant avtal, som är tillräckligt stor för att täcka kostnaderna och ge en viss vinst. Och därmed så har man då riskjusterat sig för den framtida utvecklingen som fortfarande är utmanande. Idag ska jag berätta om våra 2 längst komna projekt. Det första är fraktalkinprojektet som modulerar immunsystemet. Kan du ta nästa bild? Och där riktar vi in oss mot pankreascancer och immunologiska sjukdomar. Det andra projektet riktar in sig mot en överlevnadsfaktor i cancer. Så om man blockerar den så begår cancercellerna cellulärt självmord. Och det är en intressant mekanism som vi har kunnat dra nytta av och utveckla de första läkemedelskandidaterna mot. Nå över till fraktalkinprojektet som är vad man brukar säga first in class. Där är det första läkemedlet, läkemedelskandidaten, som slår mot just fraktalkinmekanismen. Första småmolekylära läkemedlet. Och det är för att styra immunförsvaret och på så sätt både blockera tumören och komma åt svår smärta. Vi har produkten.
Det är en substans som är oralt biotillgänglig, som har gått igenom toxikologistudierna. Vi har utvecklat en process som tillåter oss att producera kilokvantiteter av läkemedelssubstansen. Och vi är nu redo då att starta den kliniska prövningen. Så den här substansen som vi har, den påverkar hur sjukdomsdrivande celler vandrar i kroppen. Och just sjukdomsdrivande cellers förmåga att vandra i kroppen och invadera olika vävnader ligger bakom flera olika typer av sjukdomar. En är till exempel smärta, där inflammatorisk smärta leder till, eller en smärta ofta leder till en invasion av inflammatoriska celler som driver på smärtsignalerna. En annat är multipel skleros, MS, och där också immunceller invaderar centrala nervsystemet och börjar attackera nerver. Och här har vi kunnat visa till exempel att den här substansen som vi nu utvecklar är oerhört effektiv på att blockera invasionen i centrala nervsystemet av immunceller. Här har vi ett tvärsnitt av ryggmärgen i en sjukdomsmodell av MS. Och det här mörka fältet representerar ett stort antal makrofager av en typ av immunceller som attackerar och förstör nervcellerna. Behandlar man istället då i den här sjukdomsmodellen med vår substans, så ser man att man kan radera ut den här typen av immunceller som tränger sig in och förstör nerver. Så att vi vet att substansen fungerar. Nästa steg i utvecklingen, det är att undersöka hur väl vi kan behandla cancer med en liknande mekanism. Och varför tror vi då att det här ska gå att applicera inom cancer? Ett stort bolag som heter Roche och deras partner Genentech har visat att när de använder sin senast utvecklade läkemedel mot cancer, så är det betydligt mindre effektivt om man har mycket av fraktalkin i tumören. Och det leder oss att tro och vilja undersöka om vi blockerar då fraktalkin, kan vi då öka effekten utav de här nya läkemedlen som påverkar patientens immunförsvar att attackera cancer. Nästa typ av bevis, det är att vi har kunnat visa att tumören drar till sig immunceller som lägger ett hämmande lock på immunsystemets förmåga att känna igen och angripa cancern. Kan vi få bort de cellerna, har vi också skapat möjligheter för immunsystemet att känna igen och attackera. Dessutom så har man visat att flera olika typer av cancerceller uttrycker den här känselfaktorn, receptorn för fraktalkin. Och med den faktorn så vandrar de in mot nervceller. Och när pankreascancerceller vandrar in mot nerver, så invaderar de nerverna och orsakar smärta och även metastasering. Samma ser man faktiskt i prostata- och bröstcancer, som också uttrycker den här receptorn för fraktalkin. Men då använder de den för att komma in i benvävnaden och sprida sig från prostata och bröst till benvävnad. Och när det väl tumören är i benvävnad, så är den svårare att behandla. Och här ser vi möjligheter att blockera den här vandringen av cancerceller till metastaser. Så nästa steg här, det är att vi förbereder den kliniska studien som jag nämnde. Vi har startat upphandlingen inför den. Vi kommer i första hand undersöka hur den här substansen beter sig i människa. Hur tas den upp? Hur fördelas den i kroppen? Och hur säker är den?
Och parallellt så undersöker vi ytterligare hur vi kan angripa då cancer med den här mekanismen. Och med den kunskapen och kunskap om hur substansen fungerar i människa hoppas vi då kunna sluta upp och starta reella studier mot svårbearbetad cancer. Nästa projekt handlar om rorhämmare. Och det är en uppfinning som är gjord av professor Håkan Mellstedt för några år sedan. Han upptäckte att den här rorfaktorn uttrycks i hans cellerna hos hans cancerpatienter. Och raderar man ut rorfaktorn så tar cellerna och begår cancercellerna och begår självmord. Och det här var ju en otroligt spännande uppfinning, så att vi började samarbeta för att ta den här uppfinningen fram till ett läkemedel. Och sedan dess så har man lärt sig att den här rorättfaktorn, den är både uttryckt i leukemier och i flera svårbehandlade solida tumörformer. Man har lärt sig att rorfaktorn bestämmer över liv och död i cancercellen. Och man har också lärt sig att ju mer aggressiv cancerformen är, ju mer av rorfaktorn finns där. Och den finns där i början av sjukdomen och den finns där i slutet av sjukdomen, vilket indikerar att ett läkemedel som påverkar rorfaktorn kan vara varaktigt effektiv. Så glädjande nog så har de senaste 3 åren har det kommit ut flera nya läkemedel mot kronisk lymfatisk leukemi. Och det har givit ytterligare minst 3 år av bra högkvalitativt liv för patienter med den här sjukdomen. Men fortfarande så är det så att man strävar efter någonting som kallas för komplett remission, det vill säga att man kan trycka tillbaka sjukdomen så pass mycket i kroppen så att man, när man tar ett blodprov, så syns den inte längre. Och har man lyckats nå dit så brukar ofta den kliniska prognosen vara betydligt bättre. När man tittar på de senaste läkemedlen så ser man att trots att de håller sjukdomen stången under ytterligare 3 år så har man fortfarande sjukdomen kvar i kroppen. Bara 5-10% kan faktiskt betraktas som kompletta remissioner. Så därför behövs det läkemedel som effektivt slår mot cancerceller som gömmer sig i lymfsystemet och i benmärgen för att kunna nå de här kompletta remissionerna. Och vi har substansen här. Den är oralt biotillgänglig också. Den slår 40-50 gånger så hårt på cancerceller som friska celler, vilket är precis vad vi vill. Vi har visat till vänster att vi kan med ökad koncentration på x-axeln här döda allt fler av cancerceller. Det ser ni på den här branta kurvan uppåt på den vänstra sidan. Medan de friska cellerna som representeras av den lägre kurvan, de påverkas inte alls så mycket. På vänstersidan ser vi celler från patienter i början av sin sjukdom. På högersidan ser vi patienter som längre inte har hjälp av dagens läkemedel. De har utvecklat resistens. Och även här ser vi att vi kan påverka de cellerna. Så nu hoppas vi kunna översätta. Vi har visat det här i djurmodeller. Nu hoppas vi kunna översätta det här till människan. Och nästa steg inom det här projektet riktas mot multipelt myelom, som är en annan typ av cancersjukdom som manifesteras i benmärgen. Och vi tror att vi kan nå effekt i benmärgen med våra substanser. Vi har visat att vi kan slå ut patienters cancerceller med våra substanser. Och nu vill vi pröva det i en bra sjukdomsmodell. Så med det vill jag tacka. Jag tror vi hoppar över det där och tar oss vidare till frågestunden. Tack. Tackar Thomas. Bra presentation. Fraktalkinprojektet, det förvärvades av Acturum, eller hur? Hur ser själva betalningsstrukturen ut?
kring det. Precis, det här var ju en substans som utvecklades av AstraZeneca från början. Och när man drog sig ur MS-fältet så lämnade man den kvar i Södertälje. Och när Acturum då förvärvade hela Södertälje-sajtet från Astra så fick de också förvärva det. Och strukturen för affären ser ut så att vi betalar med aktier. Och vi gör det i tre omgångar vart efter projektet når framsteg. Och totalt 6 miljoner aktier betalar vi fram till start av andra kliniska studier. Och priset på aktien då, bestäms det av marknaden eller har det någon förutsättning? Priset bestäms i det här, det är en option som man kallar på, och den är bestämd i antal aktier och inte i pris per aktie. Mm. Jag förstår. Och ni nämnde så sent som i den sista kvartalsrapporten tror jag var att ni har som mål att ta ett eller två projekt till klinik nu inom 2 år. Du tror personligen att det kommer bli fraktalkinprojektet om jag förstår det hela rätt? Det är den som ligger, det är projektet som ligger längst fram. Ja. Och vad är det nu som kvarstår innan ni kan börja liksom skicka in en ansökan om att få börja kliniska studier och liksom börja på riktigt approchera samarbetspartners? Så att vi har startat upphandlingen och de partners vi behöver för att genomföra studien. Det vi jobbar med på hemmaplan det är att ta fram den beredning som patienten ska ta varje dag. Eller försökspersoner ska ta varje dag. Och det kan vara en lösning eller det kan vara en kapsel. Men den behöver både färdigställas och stabilitetsprövas innan man får lämna in en ansökan. Annars så är vi redo att trycka på knappen, men det här är en, så att säga, en produktutvecklingsprocess som vi behöver ta oss igenom. Och det är någonting som ni hade tänkt att lägga ut på någon extern? Ja, vi utvecklar själva ett recept och sen så lägger man ut det receptet på en extern tillverkare. Mm. Finns det några frågor i publiken? Jag kan inte hitta några, så jag tänkte gå vidare med mina egna. Och det jag tänkte på, om du berättar lite om pankreascancer. Du sa att det kommer vara ett komplement till befintliga substanser. Mm. Liksom, hur ser marknaden ut när man kombinerar två läkemedel? Idag så domineras ju i den marknaden av gemcitabin. Mm. Ett gammalt kemoterapipreparat som egentligen har väldigt liten effekt på pankreascancer, men man får lite bättre livskvalitet. Det var så den registrerades. Sen produkt nummer 2 är paclitaxel, också ett kemoterapipreparat som är bundet till albumin, ett mänskligt protein, för att också ge lite mindre av biverkningar. Nu kombinerar man dem och når en förlängning av livet på 2-3 månader. Så att det är fortfarande väldigt stora behov kvar. Mm. Och det är så att säga grundbehandlingen, och all annan behandling behöver så att säga kombineras med det. Men den grundbehandlingen är fortfarande ganska basal, så att det finns stort utrymme att addera läkemedel till det. Och det pågår ju förstås mycket arbete för att skapa en förbättring för de här patienterna. Det man kan säga också är att paclitaxel i sig ger smärta. Mm. Och när den typen av smärta som paclitaxel åstadkommer förmedlas delvis genom fraktalkinsignalering. Mm. Så att kan man minska den nervsmärtan så kan man möjligtvis också behandla med lite högre doser och nå större effekt.
Hur många är det som insjuknar i pankreascancer i Sverige, Europa och USA? I Sverige vet jag inte, på globalt ja. Så är det drygt 300 000. Det är kanske bara den elfte största cancersjukdomen. Ja. Men det är den tredje, fjärde vanligaste dödsorsaken. Den är snart på väg att till och med gå om bröstcancer. Okej. Och du nämnde någonting om breakthrough designation. Ja. Vad skulle det innebära, alltså i termer av reducerade kostnader, en underlättad väg till marknaden så att säga? Alltså... Från de första regelrätta bevisen på att du har en effekt, vilket kan ske i en fas 1b eller en tidig fas 2-projekt, så kan du därifrån ta det in i fas 3 och regulatoriska studier. Okay. Så att du spar betydande tid och förstås ja. Då finansiella resurser också, och kommer snabbare ut och kan göra nytta i klinik. Ja. Så vi snackar minst 2 år i alla fall? Som man kan spara. Ja, ja, precis. I det fallet tror jag att det är rimligt att tänka sig. Ja, intressant, verkligen. Hur ser det ut rent finansiellt just nu? Jag vet att ni tog in lite kapital i somras, var det va? Ja. Hur ser det ut just nu? Tror du att ni kommer liksom kunna arbeta er fram till klinik på befintlig kassa så att säga? Absolut. Vi kommer ta minst ett projekt in i klinik med befintlig kassa, så som vi skrev också i prospektet här i våras. Och om jag kollar, om ni av någon anledning inte skulle hitta en samarbetspartner, skulle ni kunna tänka er att kunna ta något av projekten in i fas 1, 2 själva liksom? I fas 1 och fas 1b. Men därifrån så är det en helt annan typ av investering som krävs, och vi har inte det i våra planer. Om vi skulle nå fantastiska resultat får man ju titta på det caset igen förstås. Jag förstår. Finns det några frågor i publiken? Jag menar, ni har nu två starka läkemedelskandidater. Tidigare innan så var det mer liksom forskning, men nu börjar det bli lite mer vad ska man säga, vägen framför er är mer utstakad. Hur ser det ut med kompetens internt, och kommer det se ut framöver liksom? Kommer ni att rekrytera någonting eller? Vi rekryterade här i tidiga hösten en chef för klinisk utveckling som har jobbat inom både Pharmacia och AstraZeneca. Så att han är projektledare nu för Fraktakin-projektet. Tillsammans med honom så har vi ett antal konsulter som vi jobbar med. Så att i nuläget så har vi den interna kompetens som vi behöver. Men det är naturligtvis alltid en fråga på bordet om vi behöver komplettera oss. Jag förstår. Och hur ser det ut med eget ägarskap i aktien? Har du något sånt? Ja, den ligger på drygt 1% tror jag, utav bolaget. Och om du berättar lite kort om dig själv, vad är din bakgrund? Min bakgrund, jag är fysiolog i botten och har jobbat inom industrin sedan sent 80-tal. Inom Pharmacia var jag ordförande i den forsknings- och utvecklingsportfölj som drev läkemedelsprojekt inom metabola sjukdomar och diabetes. Sen var jag med och förhandlade loss Biovitrum från Pharmacia och var biologichef där. Och sen affärsutvecklingschef och gjorde en del affärer både i Europa och USA. Bland annat de två projekt som nu driver Sobis utveckling inom hematologi. Spännande. Jag önskar er lycka till. Tack. Tack ska du ha.